Okej, Mikael Dahlin, ekonomiprofessor och författare. Vad vill du göra på ett museum? Allt. Jag vill vara med och skapa, jag vill lära mig saker, jag vill lära andra saker. Det tycker jag är häftigt när det finns de möjligheterna. Mm. Och hur påverkar våra nya teknikvanor museets roll i framtiden? Ja, det är det som återstår att se, hur tekniken kommer påverka. Men det finns ju sådana enorma möjligheter. Just att få en delaktighet på ett helt annat sätt med en massa människor samtidigt. Och också kunna få närvaro som både är väldigt fysisk men också kan vara på andra sätt. Om man är närvarande även om man är en helt annanstans. Och sista frågan, vad förväntar du dig av framtidens museer? Jag förväntar mig att framtidens museer ska experimentera, uppmuntra till helt nya sätt att ta sig an och skapa kunskap. Tack så jättemycket. Tack.